Hej! Är ni här? Det är nu jag ska animera in en Oscar-statyett i handen. Ah! Tack så mycket, tack så mycket! Jag vill tacka akademin och min mamma! Jag kanske animerar in något annat där istället. Jag kanske animerar in en get här, jag vet inte. Jag håller på och värmer upp min spis här bara. Försöker att kasta in så mycket grejer jag kan här så att jag kan få det varmt och gött här i vinternatten. Vintermörkret. Så. Det är dags att göra lite julmat och som ni ser här nedanför så har jag förberett ett julbord. Vi ska göra så gott vi kan i Cooking Simulator och förbereda de här grejerna. Vi börjar med köttbullar. Vad har vi för kött? Vi har liksom ingen köttfärs. Jo, det här är den närmsta köttfärs man kommer. Burger meat. Vad floppy den var. Den flyger liksom. Som vingar. Nej, men jag undrar om vi kan göra det här till köttbullar. Jag tror inte det finns köttfärs. Så vi får liksom göra det bästa vi kan av det här kanske. Det går liksom inte att hacka med den. Vad jag har gjort det verkar som. Jag kan inte ens hacka den på den här leden. Så det verkar som att de har programmerat det här och bara kunna hacka sig en viss mängd. Det måste ju finnas något annat att göra köttbullar på. Korv! Eller bacon. Ta en sån här lång jävla korv då. Det är en dansande korv. Jag vet inte varför det var en dansande korv för. Lille korven, ska du bli köttbullar av dig? Nice, det här gick att hacka upp oss mycket. Det börjar bli kallt nu, vi måste värma upp lite. Så, då måste vi ha salt på köttbullarna. Ja, vi säger att de är klara då. Prinskorv, ja men det vet jag exakt hur vi gör. Mamma la mia la mamma la mia la mamma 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 mamma. Jävla fisk. Ska vi spela hockey med fisken ut i köket här? Spela golf med dig. One of those days, Alice. One of those days. Grillad fisk. Ja, prinskorv blir ju typ samma som köttbullar. Prinskorv, prinskorv, lilla, lilla prinskorv. Köttkorv! Vad fan? Kan du inte bara ha massa korv på bordet? Här! Vad är det för då? Köttkorv. Hur gör vi den här köttig då? Smoked pepper! Peppra upp den här, då blir den här lite bättre kanske. Om vi kan lägga den direkt här på bara. Men, jo, det gick. Ja, men jag så och så ja. Får det ligga och steka lite här så länge. Köttkorv. Rebensspjäll! Hur fan ska vi göra det? Jag skulle tänkt efter mer innan jag börjar med det här. Men om vi tar typ en pork... Här har vi pork chops i och för sig. Oj, den är jättehet nu. Har jag någon... Det här, spatula. Får ta hand om det här nu. Så. Så där ja. Jo, men vi har ju den här som sagt. Och om vi nu liksom kan lägga något vitt långt så kanske det kan se ut som rebensspjäll. Som reben tänkte jag. Vad har vi som är vitt och långt? Gorgonzola. Alltid gorgonzola. Fan vad gött att smälta gorgonzola över den där förresten. Vi gör så här små såna här. Tänker vi gör som som revben så här. Och så försöker vi placera dem över. Alltså det fastnar i. Fan då. Typ så här. Så här. Det är det rebensspjäll det här? Ja men det är det väl. Just det var det här man inte kunde sätta på nej. Så då börjar vi steka rebensspjällen. För det kommer ta tid vet ni. Det kommer ta tid att steka rebensspjäll. Salt. Szechuan smoked pepper var det tydligen. Ska koka potatis. Då behöver vi en sån här gryta och så ska vi, eller gryta, heter det gryta? Jag vet inte. Vi ska i alla fall hälla vatten i den här. Flyger vatten överallt om man snurrar den precis som i verkligheten. Så vi kokar upp vatten här så till en boiling punkt. Nu måste vi typ vända på den här också. Så och så kan vi vända. Hur fan vänder jag? Så. Men fan då? Det var så jävla svårt att vända en jävla stek. Så, perfekt. Måste jag bara ha någonting att lägga potatisen i. Har vi ingen liten låda eller någonting? Det är nästan som att jag måste ta det direkt i vattnet. Potäte, massa potäter. Ja, yeah, hur många potäter kan vi få i den här? Kanske inte finns någon gräns på hur många potäter vi kan ha. Danske potäter. Fast det heter inte potatis på danska kanske. Det heter något helt annat. Gud vad mycket potatis vi kan ha i den här. Hur långt bort kan jag stå ifrån den här innan det slutar flyga potatis överallt då? Det blir som en liten potatisspår efter mig. Där ligger lite potatis. Men det här blir skitbra. Det här är inte alls överfullt. Allt det här kommer bli kokat. Och nu är du klar, säger vi. Så, då kokas det 3 kilo potatis, vilket behövs för jag kommer bjuda alla mina kära vänner. Ni minns väl? Herr Kastrullhuvud och Anna Kristina Lars Jensens buffhus. Fan, det börjar bli kallt igen. Måste hålla på med den här jävla spisen hela kväll. Men! Åh! Det här täcker ju värme lite mer än man kan sprida ut det. Åter till julbordet!
Ha, går det för potatisen? Är den snart klar eller? Ja, det är. Fan vad bra. Då ska vi ha Janssons frestelse. Det vet jag exakt hur man gör. Vi ska ha anchovis, potatis och grädde. Vi ser, anchovis har vi inte. Jag vet vad vi har istället för anchovis. Killefisken. Ja, det här, gorgonzolan här, den behöver vi inte ha. Den kan vi fan bara så hälla ut. Ha, hur gör vi det här då? Ska vi skära den på den här ledden? Oh, det gick. Och så ska vi ha potatis här också. Måste strimla upp potatisen och göra skivor av det. Fan vad seriöst det här blev helt plötsligt. Nu ska jag göra Janssons frestelse. Haja! Kia! Hackelinen! Av då, jävla potatisar. Av med er. Måste jag vända den upp och ner? Så nu har vi potatis och anchovis här, så vi bara trycker in det i ugnen tror jag. Så där och så sätter vi på den. Fan gör man anchovis? Visst är det grädde va? Har vi någon grädde? Liquids. Coconut. Finns det ingen cream? Mjölk har vi. Det kanske funkar lika bra i och för sig. Vi ser om vi kan hälla mjölk på det här då. Jag slänger in hela kartongen tycker jag. Fan det vore ganska bra i och för sig. Om vi bara tar mjölk så här. Och bara skruvar av och så slänger vi in hela skiten egentligen. Då borde det ju bli asbra så. Och en till pappa. Mm. Ha, hur går det för potatisen då? Överkokad. Jajamän. Perfekt. Det är ju så jävla bra. Så jävla överkokad potatis. Åh, då kan vi använda potatisspad till en sås. Vi måste ha en till pott bara. Vi kan ju liksom bara häva ut. Nej, nu försvann ju all sås! Åh nej, vi får ju en ny sås. Åh, dumt det blev. Men jag har ju potatis. Nej, de är för varma för att ta ju. Jag kanske kan ta en tång. Så. Åh, så ska vi fylla på värme lite grann. Så, just det, jag slängde in hela tången då. Ja, men vad bra. Köpa en ny tång så gör absolut ingenting. Vart var vi nu då? Vi skulle ge sås. Brunsås kanske. Häller vi vatten. Ha, vad kan vi använda mer då? Nej, vad fan! Fylla på med vatten igen. Jag tryckte på fel knapp. Nu jävlar ska vi ge brunsås. Vad är brunt då? Soja. Ja, men det har man väl ibland i brunsås kanske. Så. Åh, jävla brunt det blev. Så, behöver jag inte dig längre. Åh, jävla vilken fin fläck! Vad har vi mer då? Barbecue-sås kanske är gott. Och varför jag gör det här på golvet, det vet jag inte. Så, då är jag klar med dig. Chicken broth. Ja, kanske. Nej, det var gult. Nej, det var inte bra. Den behöver vi inte alls. Men för att få den här juliga känslan så ska vi ha cinnamon sticks. Och ni vet ju alla hur man öppnar den här. Ja, alltså man kan ju skruva av locket. Men man kan ju också bara göra så här. Så, då blir det en julig känsla. Sour cream. Mmm. Nej, men nu blir det vitt. Nej, jag måste göra det mer brunt. Ta den brunaste. Hoisin sås. Gott. Nu ska det bli brunt här. Åh ja! Nej, det blir mer svart. Nej, det duger. Får ha något sånt här i då. Så lite öl. Ha, då är vi klar med dig. Och tar vi upp den här såsen då. Eller såsen. Då börjar vi koka upp den jäveln. Så. All right, då ska vi se hur det går för Jansson den här. Ja, sönderbränt. Fan vad grymt. Det här blir asgött. Men då kan vi ha sour cream på den här kanske. Vi ska bara ha någon typ av... ja, men någon, inte plåt, men... Nice! Distraktioner! Distraktionerna! Så jävla gött att jag kan fylla ett helt krås med öl här. Nu kan jag liksom inte vända mig. Jag måste gå så här rakt med den. Om jag slänger den då. Nej, men nu kan jag inte röra musen. Nu har musen låst sig. Nu har hela spelet låst sig. Jag hade gjort så jävla god mat! Min goda Janssons frestelse. Jag kan inte göra någonting. Nu har vi 8 gäster. Vi har David Letterman. Kastrullhuvud. Han nu är hipp. Ja, eller Dave Bautista. Någon tar där. Och så Anna-Lena Schmögel-mögel. Och sen han ur New Girl. Nej, det var inte alls det. Jag vet inte vem det är. Ja, vi kan fortsätta med rödkål i alla fall. Jag får aldrig bjuda mina vänner på mat. De kan ju få jävla potatis istället. Här, ta en potatishuvud. Det blir sådär kallt igen. Det är för att jag inte fyllt på i ugnen, håller på att säga. Men i spisen. Måste jag fylla på med grejer så man kan bli varm någon gång. Okej, rödkål. Red coal. Red cabbage. Oh my god, det finns. Jag kan göra rödkål. Jag kan göra sån här röd. Man bara hackar sönder den här skit. Varför hackar jag så här för? Jag är inte ens på brädan längre. Det är så jävla gott med rödkål. Vad brukar man göra med den här? Man brukar ju ha den i något kletigt. Och det brukar vara strimlor också, inte fyrkanter. Det fan vad som hänt med det här nu. Så där, botten upp. Man börjar steka upp den här rödkålen. Så ska vi väl ha något klet på den här också. Vad ska vi ta för klet? Vad är det? Kott med barbecue sås kanske. Oop!
Klitty-klitty-klitty-klitty-klitt. Så där är jag klar. Clarified butter. Jo, tack. Alltså, ju mer smör man har, desto godare blir det ju med allt egentligen. Smör, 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 smör. Så där var den klar. Någon som vill smaka på rödkål? Du vill ha rödkål. Så, oj. Här, ta lite rödkål för fan. Det här är förrätten. Varsågod. Varsågod, sa jag. Släpp så. Ät rödkål, gubbjävel. Ät rödkål, sa jag! Ät då! Om, nom, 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 nom. Schapoink! Grönkål! Cabbage! Har vi något cabbage? Fan, har vi ingen cabbage? Brysselkål? Det kanske går bra. Är brysselkål gott? Ja, det är det väl. Vi går hämta lite brysselkål. Det borde jag ha här. Se hur det ser ut där. Är det här broccoli? Men fan, är brysselkålen? Måste jag ta det ur kartongen? Man blir ju förbannad, rent ut sagt. Så, tre brysselkål var allt jag orkar ha. Ska vi steka upp den här skiten också? Med dill eller vad? Chives. Så, steka upp den. Då kan man lägga på en till panna så här för att det ska bli extra bra. Så det håller sig värmen. Vad sa du? Var du inte mätt? Ät! Jävla kålen! Jam, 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 jam! Inte med näsan kanske. Jam, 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 jam! Vad som låter så för jävligt? Det här blir skitbra. Stäck av den. Okej, då har gjort grönkål också. Brysselkål var faktiskt nästa grej. Så då kan vi hoppa över den. Dopp i grytan! Ja! Det vet jag exakt hur vi ska fixa. Först måste vi koka upp en fisk. Killefisken. Varför ligger ni så jävla skumt för? Ni kan väl i alla fall... Kan liksom få ner dem i grytan så var det toppen. Istället för att de ligger på ytan. Ner med er i grytan då! Jävla as, ner! Nu när vi har fisk så ska vi bara hälla vatten i det här. Nu ska vi få en jättegod spa som vi kan doppa bröd i sen. Så, börjar vi koka upp där. Här har ni brysselkål, mina vänner. Ja, det är två, det är en som ramlar ur, tror jag. Här, ta. Nej, du ska inte bli ensam och äta. David Letterman måste ha lite mat här. Ät! Nam! Nam! Fan, ska vi göra risgrynsgröt? Har ju inte duggar som kan vara till hjälp. Vi har ingen ris ens, va? Rice. Fan! Åh, vad är det som liknar ris då? Vi måste ha något litet vitt. Vitkorv? Det här är ju en julkorv. Får vi bara lägga direkt här på, va? Steka upp den. I alla fall, vi måste ha någonting som liknar ris. Då kan vi ju lura kanske folk att vi kan göra ris. Parsley root. Alltså palsternacka kanske. Med gorgonzola. Ja! Ja! Gorgonzola. Getost. Och räka. Räkan kommer ju inte bli vit sen, tror jag. Det är bara nu när den är färsk. Eller ja, färsk och färsk. Det är ju så färsk det kan bli då. Så, lägger vi ner det här på skärbrädan. Och den här behöver vi inte mer så vi kan sutta bort den. Är det klart nu? Ja, nu har vi spa här. Och korven är klar också. Jävlar, vad heter den var? Precis som jag. Korv! Någon vill ha korv! Du ser ut och älskar korv här. Ta den här. Ät den då. Ät korven. Hör du? Hon la korven i knät. Jag vill inte veta vad du ska göra med den där. Vart var vi? Just det, vi skulle göra risgrynsgröt, ja. Ska vi bara hacka upp det här i korn. Eller? Vi har ju en automatisk hackare här borta, va? Det är ju skitbra. Bara trycker vi ner allt där och sen sätter vi på den här så hackar den. Titta, det är ju skitbra risgrynsgröt. Åh, i med allt. Åh, fan vad snyggt gjort av mig. Så, det här blir skitbra risgrynsgröt. Ingen kommer märka någonting. Särskilt inte om vi typ saltar och så. Vi måste ha kanel, va? Cinnamon ground. Precis, kanel ska vi ha. Sen brukar man ha i ganska mycket socker också. Fan, bara lägga i hela burken, va? Bara suttar in här, så. Så där, ja. Och så socker. Men nej, alltså, jag slösar ju tid. Vi kan ju bara lägga ner hela så här. Bara. Så, nej men... Så! Risgrynsgröten är klar. Just det, nu måste vi få ut fisken här. Jag kan inte ta den så här. Jag kan ta den med tång kanske. Kan jag göra det? Kan jag ta ut den med tången? Ja, vad fan! Jag kan inte ta ut den med tången. Vi måste ju spara spat på något vis. Så egentligen så kan vi göra så här. Att vi häller ut allt. Så! Vi häller ut bara spat så här. Så, titta! Här blir ju dopp i grytan deluxe. Jag vet inte om det är så här man gör dopp i grytan, men nu har vi jättegott spa i alla fall. Och sen behöver vi ju inte slösa på fisken, utan vi skulle ju kunna ge det till någon här. Nej, ska vi inte alls göra. Det ska in här. Vi ska värma oss. Så, allt in i elden. Some people just want to see the world burn. One of those days, Alice, I'm gonna get burned myself. Goodbye, Alice. I'm gone now. Det är något fel på den där fisken, alltså. Hur fan ser det ut i mitt kök? I alla fall, nu har vi ju en jättegod risgrynsgröt här.
Ska vi bara försöka duka upp till alla här då? Du får. Du har varit snäll. Du har också varit snäll. Men David Letterman, jag vet inte. Har du varit snäll i år? Va? Jag tror inte det va? Ta den här istället. Ta glasskärver. Porslinsskärver, inte glas. Han stann glas för. Här får du gröt. Så häller ner lite gröt här. Så. Och så häller vi ner gröt där. Oh! Nu är det inte så mycket gröt kvar. Nu är det bara, mest bara själva grötkornen kvar. Den är skithet den här pannan också. Fånga! Jävla David Letterman. Ät porslinsskärva, gubbjävel. Oh, känner ni också att det börjar bli kallt igen? Oh, vi måste verkligen värma upp stället. Åh, oh, jävlar. Nej, vad gör du, fisken? Är du helt galen, fisk? Nej, helt galen. Nej! Åh, oh, jävlar vad god den blev. Kolla, jag har marinerat den. Så tar vi och steker upp den då. Här har du lite dopp i gryta. Ja, men fan, vad tyckte du om det här då? Jag har gjort ett jättefint julbord. Här är lite fisk som är stekt. Ät fisken. Ät fisken. Merry Christmas everybody. And now I need to go to my own people. This is where I belong. This is where I am going to sleep. The eternal sleep. Good night. God natt, fisken. Tack för att ni kikat. Kul att ni kom och titta. Det har varit spännande att göra julbord för er. Man vet aldrig vad som man kan hitta på i det här spelet. Har ni några tips på en maträtt man kan göra? Jag ser fram emot tills det blir påsk. Då kan vi upprepa samma procedur för att man äter samma saker till påsk som till jul. Och även på midsommar, fast man lägger till typ sill då istället. Annars är det exakt samma grejer. Va? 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 Kodo! Kodo, jag har kniv för fan! Jag har kniv! Kodo! Kodo, kodo, kodo! Oh, ja! Va? Oh, fuck! Oopsie daisy!